Nu har vi kommit till det här skedet i bygget att vi ska montera braskaminen. Det är inte riktigt min avdelning så jag har tagit in lite experthjälp idag. Det är Patrik ifrån Stovemaker. Vi har ju en luftning som är gjord redan när betongplattan görs. Så att det är väldigt viktigt att den har kommit rätt där. I det här fallet har den gjort det. Montera ihop braskaminen enligt anvisningarna, ställ på den över hålet och kolla var skorsten kommer i taket. Sen har vi lyft av braskaminen igen när vi har markerat hålet i taket för att slippa skita ner den och det är lättare att täcka allting. Så vi har ställt den åt sidan och nu ska vi ta hålet i taket. Just den här modellen är det lite speciellt för det ska sitta en vridplatta i botten. Det är lite viktigt att kolla när man tar hålen att inte elektriker och rörmokare har dragit några vatten eller elrör där skorstenen ska gå när man sågar. Gör som Patrik i alla fall, ta ett litet hål först så att man får upp handen i bjälklaget och så känner man om det är någonting. Här låg det ett elrör, och då får man ju ta det väldigt försiktigt så att man inte sågar det. Det gör ju nu det att jag anpassar det här startröret så att skorstenen hamnar på rätt avstånd från gallret här. Då får man mäta in det och behövs det så får man klippa av det. Det här är ett tvåplanshus vi håller på att installera den här braskaminen i. Nu har vi tagit hål i mellanbjälklaget här. Så använder vi oss av en laser, en pricklaser då, så för att få upp hålet hela vägen upp sen. Det här är första delen av skorstenen vi håller på att montera ihop nu. Om montera ihop det ytterhölje så kan man ju... Finns det en svetskarv på de här kan man se till att den kommer på samma ställe så blir allting lite snyggare. Övergången från den halvisolerade till den fullisolerade skorstensdelen hamnar i bjälklaget här. Där man gör då skär till en sån här isolerbit, rörskål, som följer med. Man sätter dit övergången bara och mäter avstånden ner till plåten, sen skär man till isoleringen till den. Det är bara att fortsätta uppåt. Det vi har gjort nu då, det är att ta hål i mellanbjälklaget här och innan vi fortsätter uppåt då sätter vi fast plåtar och den här gummilisten och allting, då får man ju skorstenen fixerad för att gå uppåt sen. Man är ju med lasern när man tar hålen och sen har man ju vattenpasset hela tiden så att man får skorstenen i lod.